Lisa Wistrand, välkomna hit. Ja, tack, tack. Din bok Ops Flört har kommit ut här på Hoj under året. Ja. Och nu, vi känner ju varandra lite, det är därför vi har så här interna blickar. Jag måste fråga, du har skrivit och gett ut tre böcker, du har tre böcker på gång. Mm. Sen sist jag träffade har du gift dig och du är höggravid. Hur hinner du med? Nej, det gör, det gör jag inte. Du är inte gravid, eller? Jo. men du skriver på heltid, eller? Ja, det gör jag. Ja. Men hur hann du med magen då? Ja, jag vet inte. Alltså, jag har ju skrivit mycket. Alltså, jag har ju skrivit mycket innan jag blev gravid. Alltså, det är ju en sån fördröjning i bokbranschen, så att det man har skrivit för ett år sedan, det är ju det som ges ut nu. Ja. Så det här kommer ju påverka mig nästa år, kan man ju säga. Har du ibland problem? För ibland har jag problem när folk kommer och pratar om en ny bok. Mm. För då skriver man ju oftast en ny bok efter det. Mm. Och så säger de någonting om någon rollfigur. Och så bara så här, kommer man inte ihåg namnet. Händer det dig, eller? Om mina egna böcker? Ja. Nej, jag vet inte. Men däremot blandar jag ihop det lite nu. Eller, alltså, ju fler böcker man ger ut, ju mer blir det ju... Alltså, typ, när jag signerar dem så har jag lite olika grejer som jag skriver. Och nu märker man hur man börjar säga nej, okej. Okay. Inte, nej, det här är inte fantasy. Förra året så signerade jag tre böcker med fel årtal faktiskt. Så att, du skriver årtalen? Ja, okay. Det ska du alltid göra. Så att, annars kan du ju liksom sälja boken vidare året därpå. Ja. Du har fått jättebra kritik för den här boken. Ja. Grattis. Tack. Och det förstår jag. Du blandar ju verkligheten med sociala medier. Mm. Och du gör det på ett väldigt, väldigt snyggt sätt. Ja. Hur kommer det sig att du valde det sättet att beskriva den här berättelsen? Ja, alltså den här boken är ju inspirerad egentligen av min egen kärlekshistoria. Med hur jag träffade min man. Det var precis dit jag ville få dig. Ja, tack så mycket, Lisa. Så hur mycket av dig finns det i Isabella? Isabel. Nej, men alltså det är ganska mycket jag, alltså hennes personlighet, hennes drömmar, hennes mål. Det är ju precis vad jag hon kände. Hon går och skriver kurs och gillar samma ämne som du. Ja, hon vill bli fantasyförfattare och det var ju det jag ville innan jag debuterade. Ja. Och ett av problemen i boken, eller problemet, en av de här relationsknepen, det är att hon blir kär i en mycket äldre man. Mm. Och det kommer också från verkligheten, eller? Ja, så största problemet i boken är att hon blir kär i en mycket äldre och charmig man när hon själv ska gifta sig med sin barndomskärlek. Och i verkligheten var det inte riktigt så. Jag var redan gift. Din man var inte alls charmig, eller? Jo, men alltså, jag var nästan nygift, så det är nästan ännu värre. Men det är inte helt verkligt, men nej. Jag får skruva upp det lite i boken. Alla intriger. Och. Men tycker du det känns privat att skriva så mycket om dig själv, eller? Nej, jag tyckte det var jättekul. Alltså det var nästan lättare än att bara hitta på allting. Däremot blev det jobbigare i efterhand. För alltså, innan lektören, innan redigeringen, då var boken väldigt verklig. Men jag behövde ju som sagt skruva upp allting. Jag behövde göra den intressant för läsare. Och där blev det svårt att börja att hitta den här mixen. Alltså, det blir ju nästan som fanfiction på de verkliga händelserna nu. Men och det var väldigt svårt att få till den mixen så att det blir bra och så att jag blir nöjd. Och, ja. Men hur länge har du jobbat med den här boken? Alltså, själva råmanuset skrev jag på en månad. Och det är ju för att den bara bröt sig ut. Jag har skrivit tre böcker och gett ut. Jag har tre böcker på gång. Jag är gift, men jag är gravid. Och jag skriver. Nej, men sen skulle jag redigera den också, Niklas. Jag skulle redigera den också. Ja. Jaha. Ja, det tog tid sen. Ja. Hur lång tid tog det? Två veckor? Ja, kanske det. Tre. Nej, men det här är ju väldigt mycket kärleksrelation. Och där kommer en tvåa, eller hur, under nästa år? Ja, planen är att den släpps nästa år. Ja. Vad kan vi vänta av Isabella? Blir det... Ja, mer drama, mer sex. Ja. Ja. Kommer det också ifrån ditt liv då, eller? Ja, alltså tvåan kommer nog bli mer fiktiv. Ja. Ja. Men förmodligen, nu vill jag inte vara så, men du verkar ha haft sex i alla fall. Ja, jo, men uppenbarligen har jag haft det någon gång i alla fall. När väntar du? 30 december. Ja, alltså. Och sen ska du ta ledigt från skrivandet ett tag? Nej, eller?
Nej, det här blir en författarbebis som kommer hänga med liksom, på allt möjligt. Och jag får skriva så här. Det blir en busig, skrikig liten unge så jag hinner jobba i fatt mig. Nej, ja, nej, tack. Jag tänkte avsluta med tre frågor. Ja. De här kommer ju säkert som en total överraskning. Ja, absolut. Men den första frågan. Om du fick hälsa på i vilken bok som du hade velat, vilken bok kan du hälsa på då? Narnia-böckerna. Jag älskar Narnia. Det är så härlig värld. Och det är inte så mycket krig och sådär heller. Jag menar, Game of Thrones till exempel, det är ju charmigt på sitt sätt. Men alltså, jag vill ju inte direkt hamna där bland alla våldtäkter och kvinnosynen. Nej. Och, nej. Jag är en av de här sista som inte riktigt har fattat Game of Thrones. Jag tycker alla dör bara liksom. Det är liksom helt hopplöst. Några avsnitt och så är halva borta liksom. Tycker du det är jättebra? Ja, men det är charmen. Men någon, jag älskar det verkligen. Så jag förstår det faktiskt. Mm. Du får prova att gå in i en garderob och se vad som händer. Ja, jag har gjort det. Alltså. Det funkar inte. Ja, å andra sidan har gått ut ur en garderob kan man säga. Ja. Hur läser du en bok? Läser du den från början till slutet eller fuskar du och läser slutet först? Ja, det är lite krångligt. Alltså, i vanliga fall så läser jag från början till slutet. Ja. Och det är alltid så jag börjar. Det är alltid min ambition när jag börjar läsa en bok. Men det beror ju helt på vad som händer i boken. Okej. Halvvägs igenom kanske jag blir riktigt, riktigt orolig över om någon ska dö eller ska de här karaktärerna få varandra nu eller vadå, ska hon bli tillsammans med honom nu eller, och då måste jag ju kolla om båda namnen finns i slutet och om de verkar lyckliga och om de lever och om det är de som är tillsammans liksom, om det är en romance eller så. Ja, min andra bok har jag lurat läsaren, för jag vet att jag har människor som läser slutet först. Så jag har skrivit slutet, så om man hoppar från början till slutet så fattar man ingenting. Det är rätt så smart faktiskt. Så den får du läsa så får du se. Men om jag fattar det rätt, om du tycker boken är väldigt spännande och bra, då hoppar du och läser slutet. Nej, men det beror på. Det är bara om det händer något som gör mig riktigt orolig. Så det är väl ett tecken på att den är väldigt bra. Ja, det är det. Om du skulle hamna på en öde ö, vilken bok skulle du ta med dig då? Ja, där måste jag faktiskt säga min debutbok, Drakviskaren. För att? Alltså, det är liksom ens förstfödde på ett sätt. Alltså, det är, man vill inte skiljas. Alltså, om jag ska välja en bok som man ska ta med sig på den här ön, då är det ju liksom den. Mm. Och samtidigt, jag har ett Instagram-konto också som heter Drakviskaren The Book, där vi, eller boken lägger upp selfies på sig själv utomlands kan man säga. Ja. Vilket kanske låter lite weird hör jag nu, men, men liksom, vi brukar resa tillsammans. Vet du vad jag tycker ska bli mest roligt? Nej. Det är många, många år när ditt barn blir lite äldre och hör den här intervjun och hör dig säga jag kommer att ta med min förstfödda boken och sitter där höggravid. Hur ska du förklara den? Nej, alltså jag tar det då. Jag vet inte. Tack så hemskt mycket för att du kom hit Lovisa och tack för en väldigt, väldigt bra bok. Ja. Lovisa. Tack.